Blinkljuset börjar spara. Nej, men vi ska spela basket. Ja, vi kör basket. Vem pantar bollen? Jag pantar bollen. Okej, vi går ut den. Du pantar bollen, din din din. Halla balla balla. Det är fan kallt. Det är inte kallt, du är en banan bara. Hej, hej, hej. Var en man och ta den här. Ser du ut som en banan? Nu tar du av dig dina kläder. Hej. Då skalar man bananer. Take over from here. Vad du än gör Ellen, tryck inte på någon av knapparna. För då kan det hända att du slutar filma. Okej. Jag ser absolut ingenting. Pass! Passa mig! Passa! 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 Jag vill ha bollen! Man, nej, jag såg det. Ja! Sista till korgen! Det var så. Jag bryr mig inte. Så ska det ta Nico, ja. Alltså sorry. Ja, eller hur? Thank you.
satte stopp så visste ni att jag skjuter långt. Va? Du satte stopp. Jag satte i sin min bara. Jag var springat till honom. Då, då! Vart fan är pinnen? Kissa, jag såg honom. Nej, det är borta. Jag såg hela långt ifrån. Här får vi skiten. Okej, kör. Åh, hörde ni? Hörde ni nu då? Ja. Jag såg det. Men det var stolpen eller var det? Stolpen det var stolpen. Nej, det är inget. Inte metall. Det räknas fast du. Alltså, det är alldeles slutsa. Nej. Förlänning är gjort. Aj, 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 aj. Just det. Nej, Noah, Samuel! Åka han då! Samuel! Man har ju inte ens när du ropade, Nej, vi kom tillbaka 3 meter! Kom tillbaka till trädet! Ja, och Anton! Ska jag gå och hämta honom? Okej. Okej. Jag har tagit upp honom. Har du stopp i mig då? Ja. Det finns filmbevis också så. Hej Nico. Blyg vinkning, va hej. Vad håller du på med? Jag värmer upp. Du värmer upp. Fast är det asvarmt. Så behöver den där. You guys suck. Sweden suck. Bye bye. Vänta, inte det är jag som är en. Det är jag som är en. Anton! Va? Anton! Va? Anton! Kom igen! Stolpen! 2 steg! Okej. Nico, ta det lugnt. Flytta på dig, Nico. Okej, men åh. Ni störde mig så va. Ja, fan, nej. En prick. Vad var det för fobi också? Så. Det är en prick. Va? En prick. Va? Vilken tar en prick? Jag har noll. Jag har fotboll. Du är så bra. Jag är en prick. Jag är en prick för. Vänta. Kom igen nu. Missa. Nu sur. Det var hopp till den, men ändå.
Vilken pinne är det? Det är två pinnar. Eller vilken pinne? Det är där. Oj. Jag vill inte hålla med pannan igen. Filma längre. Filma den nästan. Ja.